Sen övning i partikelfysik. Vi börjar med djup inelastisk spridning. Så du har sett den tidigare videon. Så det kommer alltså ut en kvast av partiklar från när man sprider elektroner mot protoner. Betyder det att de här partiklarna finns inne i protonen? Nej. Så man tänker som att de här produceras i det här kollisionsögonblicket. Så hur gör man egentligen när man gör ett sånt här experiment? Man skickar in partiklar, till exempel protoner, i en accelerator. Och så mäter man hur många träffar per sekund man får, som man kallas R eller rate. För att förstå det bättre så kan vi ta en piltavleanalogi. Så om du har bullseye här, den röda, som man ska träffa med pilarna, så kan vi kalla det sigma. Sigma är alltså en area som vi vill träffa. Och A är arean över hela piltavlan, som är någonting vi kan köpa en piltavla med en viss area. Så vi kan bestämma det i experimentet. Så försöker vi träffa något med ett visst tvärsnitt som det kallas sigma. Så slänger vi in pilarna. Och antal som når väggen per sekund, det är hur fort vi kastar. Och det här är alltså sannolikheten att träffa bullseye. Men man kan flytta om det här lite, så man flyttar in arean här. Då kallas det här flödet per areaenhet. Så raten, antalet per sekund, alltså hur många som träffar det vi vill ha, alltså bullseye per sekund, är flödet gånger tvärsnittet, alltså arean hos bullseye. Och flödet kallas också luminositet, alltså hur mycket det lyser, hur stark strålen är av partiklar. I praktiken så har man inte ett fixt mål i nuvarande partikelacceleratorer. Vi har en uppgift om varför man inte har det. Det ska vara mycket dyrare att göra det. Istället har man två strålar. Så vi skjuter dem mot varandra. Så hur många chanser får de här att träffa varandra? Ja, 16. Och det var därför vi sa att vi måste gångra antalet protoner i bägge strålarna. Eftersom det är två strålar som går åt olika håll och de korsas, så har man det här möjliga antalet växelverkansmöjligheter. Nu ska jag fokusera på den här. Jag sa att det är ungefär 10,4 varv per sekund. Men det här var lite förenklat, så vi ska ta lite mer om vad som egentligen händer i acceleratorn. Så designenergin för LHC på CERN är 14 TeV. Just nu i dagarna kör de med 13, men 14 är målet. Så gammafaktorn är energin genom viloenergin, 938 megaelektronvolt för en proton. Så gammafaktorn blir gigantisk. Och det är alltså den här faktorn som dyker upp i våra formler för längd, kontraktion och tidsdilatation och så vidare. Och har du den här gamma, vad får du då för hastighet? Så lös ut hastigheten från formeln för gamma. Ja, den blir ganska stor. Och vad blir då rapiditeten? Eller som Schutz kallar den, velocity parameter. Ja, den blir 10. Så det är ett mer praktiskt mått på hastighet än det här håller på en massa nior här. Men för våra ändamål nu, så om vi ska uppskatta hur långt den tar sig, så i vårt system, vi kan använda C som ungefärlig hastighet hos protonerna i laboratoriets referensram. Så det som egentligen händer här är att man har buntar, så man har inte bara en proton som far runt, utan man har buntar av protoner som är kanske 30 cm långa, men jag ritar dem bara som en liten proton här. De är hyfsat jämnt fördelade, de här 2008 buntarna, fast det finns vissa hål. Så hur långt är det så fall mellan buntarna? Ja, det är ungefär 10 meter, vilket är ungefär 30 nanosekunder. Så man skulle kunna ha kollisioner var 13 nanosekunder när de här kommer in i ett detektorområde. Så detektorerna sitter ute efter partikelacceleratorn på vissa ställen här. Så man skulle kunna ha 30 nanosekunder mellan kollisionerna i princip i en accelerator. Och frekvensen är då så här stor. I praktiken så är man ett urval i själva ögonblicket man har sett kollisionen, som kan vara ner till kanske 10 000 per sekund. Och det talet jag nämnde tidigare, att det är alltså inte riktigt som att det är bara en proton som far runt och så är det
10 000 gånger per sekund, utan man gör ett urval och man kommer ner till 10 000 eller färre, ner till 100 händelser per sekund. Och det här är data från igår, ungefär en halv invers femtobarn i den här körningen som just nu har 13 tera elektronvolt. Vi har pratat lite mer om det här femtobarn och inversa femtobarn. Så här är Feynman-reglerna. Det är alltså allt som behövs för att förstå grundläggande reaktioner i partikelfysik. Jag har inte ritat ut alla. Som du kollar på Wikipedia så finns det några till. Men det här är de flesta. Så nu ska vi fråga, tar vi exemplet betasönderfall. Detta var ett standardexempel. Det kommer en neutron, sönderfall till en proton, elektron och neutrino. Det vill säga neutronen kommer in. Så sönderfallen. Nu ska man inte riktigt blanda ihop det här. Det här sker naturligt. Men vi pratar här om partikelfysik, så här pratar vi om att skicka in saker för hand då, med viss energi. Och så. För, som exempel bara så säger vi att betraktar det som en partikelfysikprocess. När det kommer in en neutron så sönderfaller den till de här. Frågan är då, hur ska vi göra en Feynman-regel för det? Hur ska vi göra ett Feynman-diagram? När vi har fyra materiepartiklar, neutron, proton, elektron och neutrino. Det fanns en sån Feynman-regel i Fermis teori. Men det finns ingen sån Feynman-regel i standardmodellen som har fyra partiklar som är ihopkopplade. Vi har alltid bara tre. Och vi måste fundera på vilka är sammansatta och av vad. Ja, protonen är UUD, tre kvarkar. Neutronen är UDD. Och kolla att du kan slå upp vad är UUD, vad är de för laddning, elektrisk laddning och så vidare. Så vi kan göra ett kvarkdiagram istället. Nu har kvarkar som kommer in och kommer ut. Och det här är nu betasönderfall på elementarpartikelnivå. Så vitt vi vet alla de här elementarpartiklar, då ritar de sådana här små boxar som inte ska säga att de har någon slags storlek, utan så vitt vi vet så är de punktpartiklar, elementarpartiklar. Så vad är Feynman-regeln för det här? Måste jag klippa ihop två Feynman-regler som är legobitar för att göra det här sönderfallet. Ja, här är de. Vilka ska du ta? Ja, vi måste ha två kvarkar och två leptoner. Sen finns det en regel som är att om en partikel in, neutrino in, är antipartikel ut. Det här går att förstå matematiskt i kvantfeltteori, men vi säger bara att det är en regel nu att du får växla en partikel in till en antipartikel ut. Så vi börjar med att bygga då D kommer in. Och så kommer en W-partikel och så kommer ut en U-kvark. Det måste vara en W-minus. För om du kollar det så är D är negativt laddad. Så en negativ laddning måste bäras bort här. En hel enhet negativ laddning. Så får du kvar en positiv laddning här. En bråkdel positiv laddning. Och vad händer nu? Ja, om vi plockar en Feynman-regel så är det här inte en antineutrin utan en neutrino. Men den kommer in. Så vi får flippa den enligt vår regel. Och nu har vi betasönderfall på elementarpartikelnivå. Man kan räkna ut någonting om hur sannolikt det här och det här tvärsnittet, hur mycket bullseye i det här sönderfallet. Så hur långt tar sig den här W-partikeln? Och den rör sig ungefär ljusets hastighet enligt förra diskussionen. Gånger delta T. Delta T kan man väldigt grovt uppskatta från Heisenberg. Där är H-sträck, alltså Plancks konstant inom 2pi. Där obestämdheten i kvarkenergin här är ungefär ges av W-partikelns massa. Därför att den här har mycket mer massa än de här elementarpartiklarna. Så det måste vara någon slags obestämdhet här i den här massan. Så kan man försöka argumentera för. Försök sätta ihop det här och få en uppskattning av hur långt tar sig W-partikeln när den har skapats. Det blir inte ens atomkärneavstånd. Atomkärnan är ungefär en 15 meter och det här är mindre än det. Så den tar sig väldigt, väldigt kort tid och vi hinner inte detektera den i ett typiskt partikelfysikexperiment. Utan vi ser bara restprodukterna av ett sånt här kort, kort förlopp. Så tvärsnittet blir, som en väldigt, väldigt grov uppskattning, så det här är ett bullseye som har radien R. Så den här hinner röra sig R innan den försvinner och det blir storleken att träffa den på blir 10 upp ett minus 35 kvadratmeter som är ungefär 10 upp ett minus 7 barn. En barn är 10 upp ett minus 28 kvadratmeter. Det här är en grov överskattning. Om man egentligen gör den här uträkningen i detalj så får man mycket, mycket lägre. Eller Rains fick Nobelpriset för det 1995.
Och där är tvärsnittet 0,0001 femtobarn. Så typiskt tvärsnitt av partikelfysik, VLOC, som man är intresserad av kan vara kring någon femtobarn. Och det är därför intressant att om man får upp en invers femtobarn så betyder man sannolikheten att skapa ett sånt sönderfall. Så som sagt, det är en väldigt, väldigt grov uppskattning. Du kanske är lite missnöjd med hur grov den var. Men hur mycket väntar du egentligen på 10 minuter?